Idag är det den sista november. Den allra första snön har lagt sig också i Bryssel. Igår när jag skulle åka hit så var flygen inställda. Hela Köpenhamns flygplats var tömd och det blev en jättelång resa via Genève. Hoppas att det inte kommer fortsätta så här hela vintern, för då blir det tröttsamt och långpendla. I alla fall är jag glad att jag kom fram till Bryssel i tid för en viktig, viktig omröstning som jag hade bett om i LIBE-utskottet. Som jag sagt till er tidigare så är jag ju parlamentets rapportör för Dublin 2-förordningen, alltså den del av EUs gemensamma asylsystem som avgör i vilket medlemsland en asylansökan ska prövas och behandlas. Parlamentet antog en första ståndpunkt om den här rapporten redan i maj 2009 innan jag valdes in till det här huset. Sedan dess så har alltså ett helt nytt parlament valts och jag fick ta över rapportörskapet från en kollega som lämnade. Jag har varit glad över att se att alla mina kollegor från alla grupper stöttar rapporten och mina idéer. Jag hade begärt en så kallad bekräftelse om röstning igår i utskottet som vann med 100%. Vi vet att vi kommer stöta på problem från rådet, för många medlemsstater vill ju inte gå med på de förslag som kommissionen och vi i parlamentet vill se. Till exempel en mekanism för att stoppa överföringar av asylsökande mellan medlemsstater när det står klart att en medlemsstat inte har kapacitet att ge en ordentlig prövning av en asylsökandes fall. Så är det ju till exempel i Grekland, dit många andra medlemsländer, inklusive Sverige, nu har stoppat sina överföringar. Där ligger 46 000 ärenden på hög att behandlas, så det är inte särskilt lämpligt att dryga på den högen ännu mer. Därför var det viktigt för mig att vi röstade om parlamentets rapport en gång till för att visa att vi fortfarande har en absolut enad position i den här frågan också i detta aktuella parlament. Vi som är här nu. Omröstningen gick fantastiskt bra. Alla stöttade mig. Det var 26 avgivna röster och 26 tryckte plus och gav mig alltså ett mycket, mycket starkt mandat. Det känns fantastiskt, för nu har jag ett starkt stöd och ett starkt mandat för att fortsätta att gå in i förhandlingarna med rådet och med kommissionen kring denna väldigt, väldigt viktiga fråga för Europa. En av de viktigaste. Imorgon så ska jag åka till Aten. Jag ska leda en delegation från utskottet för medborgerliga fri- och rättigheter dit. Och syftet med vår resa är naturligtvis kopplad till asylfrågor. Vi ska göra många besök hos ministrar, organisationer, myndigheter, träffa flyktingar som har blivit tillbakavisade till Grekland i enlighet med Dublinförordningen. Det ska bli mycket intressant, men säkert också väldigt svårt och tufft. Framförallt så hoppas jag att jag ska få svar på hur det går för den grekiska regeringen att genomföra handlingsplanen som gör att de ska förbättra sitt asylsystem. Den antog de redan förra året och inte mycket har hänt. Jag återkommer nästa vecka och berättar då mer om utfallet av vår resa. Vi är en stor delegation som åker och det ska bli spännande, för det är första gången som jag leder en delegation härifrån det här huset. Nu önskar jag er allt gott och tänk på att tända ljus och klä på er ordentligt, för nu är det kallt och vinter. Hejdå!